Hej, jag heter Suleyman Gassemiani. Jag är stödkoordinator på GAP. Jag har i botten så är jag socionom. Jag har jobbat i väldigt många år inom socialtjänsten. Och mellan 2018 till 2021 så hade jag rollen som utvecklingsledare för Göteborgs stads kompetenscentrum om våld i nära relationer och hedersvåld. Och där hade jag ansvar för hedersvåldsfrågor och kompetensutveckling inom det området. Tänkte börja dagens föreläsning till att hedra minnet av Abbas Rezai som mördades 2005 den 16 november. Så det är för 18 år sedan. Abbas blev den mest kända ansiktet när det gäller pojkars utsatthet i hedersmiljön. Jag ska ha fokus inte på män i allmänhet utan mer fokus på pojkars dubbla roller i hederskulturen. Alltså pojkar under 18 år. I min föreläsning idag kommer jag beröra några rubriker. Sexualitet som är det centrala i hederskontext. Vad krävs av pojkarna i hedersmiljön? Pojkar som är utsatta, pojkar som förövare och lite grann om förebyggande hedersvåld. Som jag sa så är sexualitet, det centrala i hederskulturen och egentligen allting kretsar kring sexualitet och kravet på oskuld och kyskhet i första hand självklart för flickor. Flickorna ska vara oskulda till den dag de gifter sig och de ska vara kyska gentemot sin make och inte ha något förhållande eller någon relation till främmande män förutom sin äkta make. Och det är för just kontrollen av detta centrala krav i hedersmiljön, i hederskulturen som hela nätverket, hela släkten, hela det sociala gemenskapet som finns runt omkring individerna som anammar hedersnormerna. Det är för just detta, för att upprätthålla detta krav. Det här kravet givetvis innebär en total kontroll av kvinnors sexualitet. Som jag sa, det handlar främst kvinnors och flickors sexualitet. Givetvis i den mest hårda kärnan av hedersmiljön och särskilt i den religiösa miljön så är också pojkar har ett krav på sig att också de ska vara oskulda och inte ha någon sexuell relation innan de har gift sig. Men även i den hårda kärnan så finns det alltid, alltid mycket, mycket större utrymme för pojkar när det gäller sexualiteten. Jag kommer in lite senare på det. Men det är egentligen återigen den totala kontrollen av sexualitet gäller flickors och kvinnorna i familjen, i släkten och i hela det gemenskapet runt familjen. Självklart, det är kvinnan som föder barn. Och i och med detta så är det hon som blir sexobjekt också i hedersmiljön. Allting som har med kvinnan, med tjejerna, med flickorna, allt som har med dem att göra blir sexualiserat. Det handlar inte bara om håret som måste täckas, utan hela hennes kropp, hela hennes väsen, både hud, både röst och allt som har med henne egentligen, allt som påminner främmande män om en kvinna, om en flicka blir sexualiserat. Och det innebär att det finns inte någonting annat att göra för att skydda kvinnan än att
hon inte befinner sig där det finns främmande män. Eftersom allt, återigen, allt som har med henne att göra blir sexualiserat. I hedersmiljön så är njutning av sexualitet för kvinnor skambelagt. Kvinnor ska inte känna njutning. För deras del, egentligen, det är bara att föda ett barn. För deras del, det är bara att kunna erbjuda sin äkta make sex och stå till tjänst när han behöver det. Och de kvinnor som visar njutning, hedersmiljön uppfattar dem som horor eftersom man tänker att det är bara horor, prostituerade som visar känslor, visar njutning när män har sex med dem. I och med att allting kretsar kring kvinnans könsorgan och kvinnans fortplantningsorgan så blir hon givetvis det farliga könet eftersom det är just genom att närma sig en familjs kvinnor, en familjs tjejer så kan familjens heder gå till spillo. Och det är just det som gör att kvinnor blir farliga både för sig själva och för familjens heder enligt den norm och enligt det synsätt som patriarkatet i hedersmiljön har på kvinnor. Det är kvinnans fel enligt hederskulturen att män blir attraherade av henne. Och därför läggs hela ansvaret för allt vad som händer, även om en kvinna, även om en tjej till och med blir våldtagen, då är det fortfarande hennes ansvar. Då är det fortfarande skammen för familjen finns där oavsett om det är om kvinnan eller flickan har varit med på det som har hänt eller om hon har tvingats med våld. Det spelar fortfarande ingen roll eftersom det är fortfarande sexualiteten, det är familjens heder som är kopplad till tjejens, kvinnans renhet och alltså att det är ingen annan än hennes äkta make som ska röra henne eller ska kunna ha något intimt förhållande med henne. Hedersmiljön ser på kvinnor som går över de gränserna och normerna som finns i hedersmiljön uppfattar de som horor. Kvinnor som bestämmer över sin kropp, kvinnor som vågar ha en relation, kvinnor som har pojkvänner eller vänner från det motsatta könet. Det är någonting som är totalt oacceptabelt i hedersmiljön och därför hederskulturen ser på kvinnor i ett jämställt samhälle, kvinnor som i vårt land, i Sverige, som är fria. Man uppfattar dem som kallar dem för horor och det är just dessa lössläppta kvinnorna i väst som hederskulturen skrämmer sina döttrar och kvinnorna i sitt nätverk mot och försöker att de inte ska efterlikna eller ha kvinnor i västvärlden som sina föredömen. Det här gör självklart denna patriarkala syn på kvinnor och på sexualitet gör att pojkar och män har en förvrängd syn på sexualitet. Själva patriarkatet i hedersmiljön ser män som sexgalningar, män som inte kan behärska sina sexuella lustar.
Och därför självklart har man en sådan syn på män, så är det är inte konstigt att då är man rädd för sina döttrar. Man är rädd för deras säkerhet. Man blir rädd för att dessa män ska hoppa på dem och vanhedra familjen och utsätta, självklart, och utsätta flickorna och kvinnorna för våld och sexuella trakasserier. I hedersmiljön så uppfattar män, eller det syns som sprids, att de kan inte styra sina sexuella lustar heller. Det är en väldigt allmän uppfattning hos patriarkatet, i den hederskulturen, att män, stackars män, kan inte kontrollera sina sexuella lustar. Och därför återigen blir det kvinnans ansvar att se till att inga män blir upphetsade på grund av hennes närvaro utanför familjen. Och som jag sa, när män uppfattas som sexgalningar, som individer, personer som inte kan kontrollera sina sexuella lustar, och det är den uppfattningen som finns i miljön, det betyder att pojkarna som växer upp i den miljön, att de agerar så som miljön uppfattar eller förväntar sig av dem. Så omedvetet så blir pojkarna själva på något sätt påverkade av den synen, och blir givetvis i sina beteenden känner sig mer friare i att utforska sin sexualitet, att närma sig andra, att närma sig det andra könet, flickorna, och därmed också precis återigen uppfattas att de inte kan kontrollera sina sexuella lustar, vilket det är en förväntan som byggs hos dem på grund av det synsättet som finns när det gäller frågan om sexualitet och män. Och det är inte konstigt när det finns en sådan uppfattning om hur män är, eller hur män förväntas vara. Och då pojkarna ser, och självklart ser i sina kontakter, hur andra pojkar agerar, hur de ser på kvinnor, hur de pratar om tjejer. Och bara det faktumet också gör att dessa pojkar blir rädda för sina systrars, för sina mödrars, för sina kusiners, för det kvinnliga, för nätverket, för sin kvinnliga nätverk, för deras liv, och för att de eventuellt kan bli utsatta för påhopp av främmande män. Och det gör självklart, det gör att de kontrollerar, eller att kontrollen av, att de blir ännu hårdare i kontrollen av sina nära och kära, på grund av det som de själva också har upplevt i sin närmiljö, i alla de vänner som man har, och vänner som man umgås med. I hedersmiljön så har vi en patriarkal hierarki. I den patriarkala hierarkin så är det män som står högst i rangordningen. Det är män som bestämmer, könsmogna män som bestämmer i familjen. Det är pappa i kärnfamiljen, och efter pappa är det könsmogna söner. Och det är först efter könsmogna sönerna som mamma har något att säga. Och
flickorna finns längst ner i den hierarkin. Men det är bara i själva kärnfamiljen. Vi ska inte glömma att alla män i nätverket, i släkten, i familjen har någonting att säga när det gäller kvinnornas, släktens beteenden, det kvinnliga könets beteenden, sexuella beteenden eller förmodade sexuella beteenden i hedersmiljön. Enligt den hierarkin, så givetvis, det innebär att eftersom det är män som står högst upp i rangordning, det är pojkar i familjen också som för familjens namn vidare. Det är pojkar familjen vill ha först och främst. Och det här givetvis har också ett innebörd när det gäller vad som krävs av pojkarna, de som för familjens namn vidare. Att stå högst upp i rankordningen i familjen innebär också ett särskilt ansvar. Det är männen som står för att skydda familjen gentemot allt hot utifrån. Gentemot främmande män som kan vanhedra familjen. Och självklart, pojkarna i hedersmiljön, de måste bete sig som man. Och man, vad är man? Ja, män är starka. Män skyddar familjen. Män kontrollerar. Och pojkarna i det här fallet självklart har ett ansvar för att kontrollera kvinnornas och flickornas sexuella beteenden och deras förehavanden och de gränser som de får röra sig i. Och det här givetvis, det här ansvaret är väldigt tungt för att det innebär att vanärans börda, vanhedens börda, skammens börda tynger pojkarna i den familjen. För att det är de som ska se till att inga tjejer, inga flickor, inga kvinnor i nätverket går över de gränserna som finns och genom det och för att inte familjen blir vanhedrad. Och när detta händer, då betyder det per automatik att de övervakarna, de som har haft ansvar för att vaka över familjens heder, att det är de som har brustit i sitt ansvar. Att det är de som har svikit sitt ansvar och familjen, självklart. Och därför är just skammen väldigt hårt och mot människor. Att då den man som inte har kunnat försvara familjens heder, den mannen är inte en riktig man. Så det i sig, just det ansvaret är oerhört tungt och belastande för pojkar i hedersmiljön. Det betyder inte att kvinnor inte har något ansvar för att kontrollera eller för att se till att ingen går över gränserna. Det här är givetvis på ett sätt, det är ett gemensamt ansvar. Så alla som lever i hedersmiljön ska se till att ingen gör något som kan vanhedra familjen. Så alla har ett ansvar, men det ansvaret är främst männen och i det här fallet pojkarna. Det här ansvaret, den här rollen som pojkar har i hedersmiljön, givetvis påverkar dem väldigt negativt. Alla kartläggningar visar på att barn som lever i hedersmiljön, både pojkar och flickor, mår trippelt sämre jämfört med barn som lever utanför hedersmiljön men också, som också blir utsatta för våld. Och det är inte konstigt eftersom vanheden
skammen har en väldigt central betydelse för hur man lever sitt sociala liv och hur den påverkar en i allmänhet. Men det som är signifikant är att det här ansvaret för pojkar givetvis medför en ständig oro för osäkerhet och ovisshet för det som eventuellt kan hända. För att man är medveten hela tiden om hur främmande män ser på kvinnor, hur män ser på flickor. Och eftersom vi lever i ett samhälle där kvinnor inte är instängda hemma eller inte ska vara instängda hemma. Kvinnor får gå till jobbet, flickorna behöver eller måste gå i skolan. Och just den tiden när man är utanför hemmet i sig innebär en fara, en risk för att flickorna, kvinnorna hamnar i sammanhang som inte är så bra ur säkerhetssynpunkt när det gäller frågan om sexualitet. Så den oron finns där hela tiden. Oron för att det ska hända någonting och att man inte är där, att man inte ser det för att kunna försvara familjens heder. Och oron, självklart, för att när man själv kanske ser att ens syster har ett kärleksförhållande, men pojkarna själv inte vill förtrycka sina systrar. Rädslan för vad som kan hända om familjen tar reda på det. Eller vad kommer att hända om rykten sprids. För att oavsett om flickorna har haft någon relation eller inte. Det räcker med totalt grundlösa rykten för att familjens heder, för att familjen ska förlora sin heder. Så även rädslan för ryktesspridning finns där hela tiden som påverkar pojkarnas psykiska hälsa. Man får som pojke i hedersmiljön en hatkärlek till sina syskon, till mor, till kvinnor i sitt nätverk. Det är självklart att man älskar sin syster, det är självklart att man älskar sin mamma, att man älskar sina kusiner. På grund av den sociala relation som man har. Samtidigt, man hatar dem på grund av den bild som männen får angående kvinnor. Man kanske hatar dem för att pojkarna får ansvaret att bli deras övervakare. Man hatar dem för att de får inte vara de fria pojkarna som inte behöver ha ögonen på vad syskonen eller vad kusinerna eller vad kvinnorna i nätverket gör. Så det blir en hatkärlek gentemot sina syskon och även givetvis gentemot männen i sin familj som ger dem det ansvaret. Pojkar i hedersmiljön får självklart också en känsla av svek. För att de får inte vara de individerna de vill vara. Utan återigen, de måste vara både, inte bara på sin vakt, utan de måste vakta också över sina syskon och det kvinnliga nätverket. Många gånger så tvingas pojkarna i hedersmiljön ta till lögner. Eftersom de har inte hunnit kontrollera sina syskon och då får de bara rapportera, nej, det har inte hänt något. Eller som jag nämnde tidigare, att man är medveten att ens syster kanske har ett kärleksförhållande men man vill inte rapportera det för att man själv inte står för hedersnormerna och då måste man ljuga. Och bara det
också inte kunna vara sann utan sanningsenlig utan leva med lögner, självklart också påverkar pojkarnas hälsa. Det är många pojkar i hedersmiljön som visar aggressivitet, som är aggressiva på grund av all den oro som jag nämnde, på grund av all det ansvar som faller på dem, på grund av också det patriarkala synet, maskulina machokulturen som finns där. Och på grund av det förtrycket som finns hemma, det gör att de visar detta genom att vara aggressiva i skolan särskilt. Samtidigt som vi har också givetvis individer som är inåtvända. Det betyder inte att alla som är inåtvända eller alla som är aggressiva har hedersproblematik, för att det är exakt samma symptom återfinns även för pojkar som befinner sig i, som lever i våld i nära relationer. Men de här symptomen ser man mycket starkare, mycket mer hos pojkar och även för flickor som lever faktiskt i hedersmiljön. Och en annan sak som gör pojkarna väldigt rädda och att göra dem mår dåligt är just rädslan för splittring av familjen. När ens syster eller när ens kusin eller när en själv behöver vända sig till myndigheterna för att få hjälp och därmed bli själv isolerad av familjen och även risk för att andra i familjen också kanske blir omhändertagna och lägga skulden på sig själva för att familjen splittras, den familj som man givetvis älskar. Om jag kommer in lite på just utsattheten när det gäller pojkarna först. Vi har gått in lite på just hur man kan vara utsatt, men enligt svensk lag så också att bevittna våld, den som bevittnar våld är räknas som för att vara utsatt för våld. Det behövs inte att man själv rent fysiskt eller psykiskt personligen utsätts för våld, utan bara att tvingas se sin syster eller sin mamma eller sin kusin som man älskar, som man har nära förhållande till, blir utsatt för våld. Det i sig är en utsatthet. Och tyvärr så hedersmiljön, det är vardagsmat att bli utsatt både för fysisk våld och för psykisk våld och för en ständigt pågående kontroll av beteenden och av hur man rör sig i den miljön. Så det är en konstant utsatthet för pojkar i hedersmiljön. Och sen det andra är just övervakarrollen. Det är omänskligt. Det är egentligen i sig ofattbart att barn som är under 18 år får ett ansvar att övervaka de som är till och med äldre än honom själv, att övervaka sin mamma, att övervaka sina äldre kusiner, att övervaka sin till och med äldre syster. Det är ett barnvidrigt, barnfientligt ansvar och inget barn ska behöva hamna i den rollen. För att det här också
öppnar för en lojalitetskonflikt för pojkarna. Pojkar, det är alla barn självklart, älskar sina föräldrar, älskar sina syskon. Men att tvingas välja mellan kärleken till sin syster, kärleken till sin kusin, kärleken till sin mamma eller kärleken till sin far, kärleken till sina föräldrar. Det är i sig omänskligt. Men pojkarna i hedersmiljön hamnar i den här lojalitetskonflikten ständigt. Och även när de tar avstånd från familjerna, då betyder det att de har tvingats att välja mellan parter som egentligen i sin egen familj, som de inte ska behöva välja. Så det är också en utsatthet. En annan aspekt är att om de vägrar ta ansvar, de blir själva utsatta för både fysiskt våld och psykiskt våld. För att det är deras ansvar. De ska övervaka. Gör de inte det, så får de räkna med repressalier, både fysiska och psykiska och ekonomiska sådana. Man blir också utsatt på ett annat sätt. Jag menar, alla pojkar blir kära. Alla pojkar brukar ha förhållande med någon de älskar. Att bli kär i en tjej i sig utgör en stor risk för utsatthet för våld om tjejen själv lever i en hedersmiljö, i ett hederskontext. Det är många pojkar som har blivit utsatta för grovt fysiskt våld och även har bragts om livet, som fallet Abbas Rezai. Om vi pratar om Sverige eller i Västeuropa, de flesta av det yttersta hedersvåldet, som är hedersmord, så ser vi att det är främst flickor som blir mördade. Men det är många pojkar som också mister livet bara för att man har blivit kär i en tjej som lever i hedersmiljön. Man kan också bli utsatt för hedersvåld som pojke om pojken stöttar en utsatt person, vare sig den utsatta är en flicka eller om den utsatta personen är en pojke. För att familjen räknar de som stöttar en utsatt per automatik räknas av hedersmiljön som fiender, som part i vanhedrandet. Så därför är det lite konstigt att pojkar som på något sätt har hjälpt en tjej eller en pojke utsatt för hedersmiljö, att också de pojkarna blir själva utsatta för fysisk våld, för misshandel inte minst. Tvångsäktenskap är ett vanligt förekommande våld i hedersmiljön. Och det handlar inte bara om flickor, vilket många kanske tror. Även pojkar blir utsatta för tvångsäktenskap, för barn också tvångsäktenskap. I Sverige så är barnäktenskap förbjudet och det är inga barnäktenskap som erkänns, även om de skulle ha ingått innan man har kommit till Sverige. Men tvångsäktenskap existerar fortfarande, även om vi har tyvärr väldigt få fallande domar i Sverige. Men det som egentligen skiljer sig mellan
tvångsäktenskap för pojkar och tvångsäktenskap för flickor. Egentligen det är bara konsekvenserna. Det är sällan pojkar blir utsatta för det grövsta våldsformen, till exempel hedersmord. Men i flickors fall så är det inte så är det mycket möjligt att man till och med kan mista livet om man vägrar gifta sig med den som föräldrarna bestämmer. I pojkars fall så är det värsta som brukar hända är att man utesluts från gemenskapen. Men det är alltid större chanser för pojkar att bli att få komma tillbaka till familjen än för tjejer. Pojkomskärelse är en annan form av våldsutsatthet i hedersmiljön. Alla pojkar som blir omskurna lever inte i, är inte utsatta för hedersvåld. Men alla de som lever i hedersmiljön så kan vara utsatta för omskärelse om man också lever i en muslimsk miljö eller en judisk miljö. Även hbtqi-personer är utsatta för väldigt hårt hedersvåld. Och om man är pojke och har en annan sexuell läggning så självklart så är man också utsatt för hedersvåld i den miljön lika mycket som en flicka som går över de sexuella normer och gränserna. Nu lite grann till pojkar som förövare i hedersmiljön. Övervakarrollen har jag nämnt tidigare. Det är pojkars ansvar att vaka över sina systrar och det kvinnliga nätverket. Men det handlar inte bara om övervakningsroll. Pojkar också används som verktyg i våldet. Vi har flera fall där pojkar tar på sig ansvaret för hedersvåldet, för det fysiska våldet eller till och med för det grövsta våldet när man tar livet av någon utan att ha gjort egentligen någonting. Till exempel i Abbas Rezais fall då var det den 17-åriga sonen i familjen som tog på sig ansvaret trots att han hade inte medverkat i våldet, utan det var mamma och pappa som hade tagit livet av Abbas Rezai. Och det här gör man eftersom hedersmiljön vet att i Sverige så vuxna döms väldigt hårt om de har utövat hedersvåld, medan barn under 18 år har givetvis en mycket lägre straff jämfört för vuxna. Så därför är det rätt vanligt att pojkar tar på sig det ansvaret. Samtidigt som också vi har pojkar som verkligen är delaktiga i de grövsta formerna av hedersvåld och även tar livet, har varit med och mördat sina nära och kära. Maria Barin mördades av sin egen bror. Han var 16 år när han gjorde det bestialiska mordet. Det senaste kända fallet var det i Kiruna 2020 där en pappa och två pojkar, den yngste hade inte ens fyllt 15 år. Och den äldre, han var 16 år vid dådet. Och det som är hemskt i det här fallet, att det var den knappt 15-åriga sonen som var mest, som var grimmast, var mest aktiv i
själva våldet som ledde till en ung afghansk mans död. Och det här har vi sett i många fall eftersom det är det som krävs. Pojkarna ska vara starka, de ska vara män, de ska vara macho, de ska försvara familjens heder. Rädslan för skammen och självklart också lojaliteten gör att de försvarar de vuxna, att de är med i de vuxnas planer för att återupprätta familjens heder. Så frågan är, har pojkar något ansvar för våldet? Det kanske första reaktionen eller svaret är att ja, men har man tagit i mordvapnet och har tilldelat det dödande skottet eller de dödande knivhuggen, så har man ett ansvar. Men vi ska inte glömma att vi pratar om barn. Barn som inte ens är 18 år, inte ens har fyllt 17 år. Maria Barins bror var 16 år. Killen som jag nämnde i Kiruna var knappt 15 år. Vi har även många andra fall där pojkar är delaktiga, kanske inte i dödlig våld, men i väldigt grov fysisk våld. Fadime Sheindals bror, första gången när han utsatte sin syster för grovt fysisk våld, han var 17 år. Och det är återigen, det är flera barn som har varit involverade i grov våld. Men har barn något ansvar? Jag tycker inte det, för att det är kontextet som barnen lever i. Det kontextet som är ansvarig för handlingarna. Det är inte de själva som väljer, utan det är kontextet, det är miljön som de lever i och kräver av dem. Lojaliteten med sina föräldrar, och inte bara den lojaliteten, också skammen hos i gemenskapen som gemenskapet som tvingar dem att agera väldigt hårt och fysiskt, som till och med kan leda till en annan persons liv. Men det är faktiskt hederskulturen, det är hedersmiljön, det är föräldrarna, det är nätverket, det är det vuxna nätverket som bär ansvar för det våld som pojkarna som pojkar under 18 år tvingas och medverka i. Sen frågan är, har pojkar i den miljön något val? Man kanske kan säga, när man har tagit i vapnet så har man gjort ett val. Men val är, vi kan kalla någonting för val om det inte finns några drastiska konsekvenser till följd av valet. Om du får två val, antingen slår du eller slår du inte. Men om du inte slår så blir du isolerad. Om du inte slår så blir du utesluten från familjen. Om du inte slår så kallar du för inkrycka och får leva med skam resten av livet. Och ingen i släkten vill ha med dig att göra. Då är det inget val. Det här är inget val. Det här är val mellan pest och kolera. Så därför, jag kan inte säga att pojkar har ett val i hedersmiljön när de väljer att vara med i och förtrycka sina nära och kära. För att om de inte gör det så blir de själva utsatta för våld i olika former. Så det här
valet och kvalet mellan att välja någon i familjen, någons parti i familjen. Det här är egentligen inget val utan ett tvång som barnen måste leva med tyvärr i hedersmiljön. Ja, vad kan man göra? Vi pratar alla om förebyggande hedersvåld och självklart det finns inget annat sätt för att komma åt hedersproblematiken och våld i allmänhet än att förebygga våldet. Och så länge man inte förebygger så betyder det att då finns det hela tiden står folk på tur för att bli utsatta för våld och för de också unga som tvingas att utöva våld som barn. Men hur förebygger man? Hedersmiljön är en miljö där det inte finns några demokratiska fri och rättigheter. Där de grundläggande mänskliga fri och rättigheterna lyser med sin frånvaro. Och det är givetvis innebär att det grundläggande arbetet mot hedersvåld finns faktiskt i arbetet för demokrati, i arbetet för de grundläggande mänskliga fri och rättigheterna. För att när vi jobbar för rätten till sin kropp, rätten till sin framtid, rätten till att välja den man vill leva med, rätten till att bestämma hur man vill leva, vad man vill läsa, vad man vill jobba med. Rätten för att bli kär i den man vill, rätten att kunna uttrycka sig hur man vill utan några konsekvenser. Det här är väldigt, väldigt grundläggande mänskliga fri och rättigheter som står i total kontrast mot hedersnormer. Så det innebär att när vi jobbar för dessa grundläggande fri och rättigheter, när vi jobbar för jämlikhet mellan könen, när vi jobbar mot könssegregation, då jobbar vi också för en utrotning av hedersnormerna. Och det är självklart ett universellt arbete funkar alltid bäst. För att om vi pekar en viss grupp och tvingar dem att sätta sig ner och lyssna på oss och ändra normala tider, det kommer inte funka. Utan folk som när vi inte pekar finger mot någon, utan när vi jobbar universellt och jobbar med alla i samhället på alla möjliga plan. På det kulturella planet, med musik, med film, med konst, med idrott, i skolan, i alla våra relationer. Det är då vi kan sprida respekten för människan, respekten för människans rätt till sin kropp och sin sexualitet. Det är då också vi kan komma givetvis åt hedersnormerna. Med det menar jag inte att det är bara utbildningar eller bara arbete allmänt när det är att ändra värderingar. Utan det krävs självklart många strukturella förändringar också i samhället som har med den politiska makten att göra. Men om vi fokuserar på just frågan om att förändra människors normer och värderingar, då är det det universella planet och arbetet för de grundläggande mänskliga fri- och rättigheterna som kan tvinga hedersnormerna på reträtt.
Jag tänkte stanna här och öppna för eventuella frågor som finns. Tack. Stort tack Suleiman för den här spännande föreläsningen och nog finns det en hel del frågor som kommer till de som lyssnar nu, tänker jag. Jag var lite snabb i början så jag ska bara passa på och säga vem jag är också så att ni vet det. Michelle Kahn heter jag och jobbar som opinionsanordnare på GAPF. Nu tänker jag att jag börjar läsa upp de frågor som har kommit in än så länge. Dels så har jag en fråga där en person undrar vad kan man göra som lärare när man ser elever som verkar leva i en hederskultur? Självklart, det beror på vad det är vi pratar om. Men jag glömde säga först att man ska agera alltid mot alla former av våldsyttringar som har med hedersnormer att göra. Man ska aldrig vara tyst när pojkar kontrollerar eller övervakar sina syskon eller flickor i skolan eller på annat sätt. Eller när de uttrycker sig nedsättande vad gäller jämlikheten mellan könen eller frågor om rätten till att välja eller frågor om sexualitet. Så det är oerhört viktigt att man aldrig är tyst, att man aldrig låter sådana beteenden ska gå obesvarade. Men om man misstänker att ett barn lever i hederskontext, jag tycker att det första man kan göra är att ha ett samtal med de barnen. Det är först efter det samtalet, eller när man, självklart, det är inte så ofta att man får direkt svar första gången när man vänder sig till en tjej eller till en pojke och frågar, lever du i hedersmiljön? Det är inte det egentligen, det är inte frågan så man ska ställa frågan heller. Men det krävs alltid tid. Först barnet måste bli sedd. Barnet måste känna att läraren ser henne. Och det betyder att se någon räcker inte med en gång, utan du ska fråga första gången du lägger märke till någon. Ställ frågan. Ställ att du ser att hen inte mår bra. Eller uttryck den känsla som du har för barnet, för att när du har gjort det så betyder det att du har sett den personen. Och när du nästa gång frågar så har den personen självklart mycket större förtroende för dig som lärare eller för som medmänniska för att kunna eventuellt öppna sig. Men så det är det första jag tänker. Men när du ser tydligt att det finns oro, att du har oro för barnet och att du har pratat med de barnen och din oro kanske till och med förstärks, då får du i så fall koppla kuratorn kanske i första hand. Är oron större så självklart ska man direkt kontakta socialtjänsten. För att då är det socialtjänsten som har självklart mycket större utrymme för att göra en bedömning ifall den oron är befogad eller inte. Och även om den oron kanske är befogad och man inte gör något så är det fortfarande socialtjänsten som har det ansvaret, inte skolan. Tack. Men hur, vilka signaler är det man ska vara uppmärksam på då för att kunna fånga upp den här utsattheten på ett bättre sätt? Dels flickor som vi också har pratat om idag, men kanske framför allt pojkarnas utsatthet som man kanske inte ser lika lätt. Hur fångar man upp det? Vilka mekanismer är det man ser det på? Som jag sa, det är mycket när det gäller många av kännetecken för utsatthet för våld i nära relationer och i hedersvåld är egentligen de samma när det gäller barn. Bortsett från hur man kan klä sig, tjejer får inte visa hud, kanske specifika signaler att man lever i hedersmiljön eller övervakar rollen för pojkarna. Ser man det så är det tydligt att barn lever i hedersmiljön. Men
Frågan om oro, frågan om koncentrationssvårigheter, frågan om inåtvändhet, frågan om aggressivitet som jag nämnde, frågan om bara symptom på huvudvärk. Allt det här är gemensamt oavsett om man lever i hedersmiljön eller om man lever i våld i nära relationer. Men man ska alltid fråga barnen, och det är först när man har frågat barnen och pratat med dem så vet man om man lever verkligen i hedersmiljön eller om det är våld i nära relationer som ligger till grund för kanske de här symptomen. Två väldigt viktiga frågor som kan ge svar, i alla fall lite mer tydligare svar på ifall man lever i hedersmiljön eller inte. Om man frågar vad är det du måste göra men du inte vill? Och vad du vill göra men du inte får? Så när man ställer de frågorna så kan man, beroende på vilka svar man får, komma lite närmare om problematiken handlar om hedersmiljön eller inte. Och som jag nämnde, i hederskulturen så också frågan om homosexualitet är väldigt viktigt. För att man erkänner inte homosexualitet, och all annan sexuell läggning än heterosexualitet är förbjudet i hedersmiljön. Så barn som ni uppfattar som feminina, pojkar som ni uppfattar som feminina eller kanske ser att kanske de har en annan sexuell läggning kan riskera väldigt mycket våld om de lever självklart i hedersmiljön. Det blir extra känsligt och extra viktigt att nå de pojkarna också. Men går det att omvända en hedersmordsförövare då? Finns det möjligheten överhuvudtaget? Det är väldigt många, ja väldigt och väldigt, det är väldigt svårt att säga procentenheter eftersom tyvärr det inte finns någon forskning eller några studier på det sättet. Men om jag utgår från de samtal som vi har så är 30% av de tjejerna som ringer oss så brukar de ange att deras syskon, deras bröder är inte med på på föräldrarnas hedersnormer. De vill inte utsätta, och att de är också oroliga för sina bröders skull. För att om det händer något, om de klipper banden med familjen så kan deras bröder också bli utsatta för våld, eftersom då betyder att det innebär att de inte har gjort det de ska. Pojkarna, de inte har haft ögonen på sin syster som nu har flytt. Så det betyder att det finns givetvis väldigt många av pojkar som inte delar hedersfamiljens eller hederskulturens normer och värderingar. Samtidigt som de pojkar som har varit med i utövning av kontroll, utövning av övervakning, det finns givetvis även där pojkar som bryter med hederskulturen och med hedersnormerna eftersom, och den chansen är mycket, mycket större för de pojkar som är födda här i Sverige och lever i ett hederskontext. Men om vi pratar om hedersvåldsutövare av våld, vuxna utövare, då blir frågan mycket mer svårare. För att det viktigaste för att kunna omvända någon eller att kunna förändra någon, det är existensen av ånger, erkännande av ett våld. Men tyvärr så ånger finns inte i hedersmiljön, och särskilt ånger när vi pratar om offentlig ånger, att man offentligt tar avstånd från hedersnormer. Och så länge man inte har gjort det offentligt, då blir det väldigt svårt att säga att okej, nu den här människan verkligen menar allvar med att man vill förändras eller att man ändrar beteende. Det handlar inte om beteende utan det handlar om värderingarna. Så det är väldigt, väldigt svårt att säga att
våldsutövare, vuxna våldsutövare i hedersmiljön, att de kan omvändas. Det är mycket, mycket svårare. Man kan aldrig säga det är omöjligt på det individuella planet. Det kan finnas en och annan individ som kan förändras, men det är bara de individer som först och främst i första hand tar avstånd från hedersmiljön. Och i de fall självklart, då blir man själv utsatt. För det minsta som man ska räkna med är att man blir utesluten av miljön, att man blir isolerad själv. Just det. Tack snälla Suleiman för de här svaren och den här föreläsningen. Där är vår tid ute, så vi behöver avrunda här nu. Men jag vill tacka alla som har varit med och lyssnat idag. Och jag vill också uppmana er om att det finns stöd att få från oss om man ringer till vår jourtelefon med all typ form av rådgivning som rör hedersrelaterat våld och förtryck. Och sen vill jag även uppmana yrkesverksamma att det går att boka utbildningar via oss. Skicka ett mejl på utbildning@gatt.se för att fördjupa era kunskaper kring det här ämnet eller ett annat ämne som rör hedersrelaterat våld och förtryck. Tack snälla för idag!